Går man runt här så är det lite grann som en övergiven flygplats, känslan. Ja, det kan man väl hålla med om. Men det gäller inte Semensjönscenen? Nej. Nej, faktiskt inte. Vi hade en förläggare här nu från ett av de större förlagen som sa att ja, men nu är det ju nästan som vanligt på Semensjönscenen. Och det är ju jätteroligt att höra. I fjol var det ungefär 85 000 visningar på den digitala upplagan. Mm. Mm. Nu sänds det här till att börja med bakom en betalvägg. Mm. Men när kan man se det här? Från 26 oktober kan man se det fritt på YouTube. Vi ser fram emot nästa år. Och att det ska vara jättemycket folk här då, så att man får trängas precis som vanligt.